41-20. Douglas ska hänga in en hage till sina kor. Han har 180 meter stängsel. Där är 180 meter stängsel. Så pratar vi om den här som omkrets då. Och gör en rektangulär hage. Vilken area får hagen om ena sidan är 30? Så har vi rektangulärna då. Vi ska bara sätta en infoga rektangel. Okej. Okay. Ena sidan är 30, ser vi. Här är 30. Här är 30, naturligtvis, de är parallella. Så vi har 180 att fördela. Vad blir det nu? 60, 180. Så tar vi med 60. Så har vi 120. Och sen här, det måste vara här 60. Och här är 60. Därför att vi måste fördela, de är lika långa. Okay. Vilken area får hagen om den ena sidan är 60 meter? Så har vi arean. Vi kan skriva där inne. Arean är lika med basen gånger höjden. 60 multiplicerar med 30. Så har vi 1800 kvadratmeter. Är arean. Det var A. Det här var A. B. Undersök hur sidans längd påverkar arean på hagen. Gör en tabell. Skulle göra en tabell nu då. Hur sidan påverkar. Okay, vi kan börja med att de är lika långa allihopa. Så har vi 180 dividerat med 4. Lika långa är de ju. Så har vi 4. Så har vi 16. 20, 45. Så vi kan börja med sidan där. Arean här. Så har vi 45 och 45. Så har vi 45 i kvadrat. Är lika med. Här är 45 multiplicerar 45. 45 multiplicerar 45. Så får vi 2025. 25. Och vi tar 40 då. Så har vi 80. 180. Så tar jag med 80. Så har vi 100. Så har vi 50 där. Så har vi 40. Multiplicerar med 50. Så har vi 2000. Alltså kvadratmeter. Hela tiden där. Okej. Okay? 30 och 60 har vi tittat redan. Då får vi 1800. 30 multiplicerar, nej 60 multiplicerar med 30. Och 20 och vad blir det? 180 minus 40 blir det 140. 20 och 70 där. Då har vi 20 multiplicerar med 70 så får vi 1400. Okej. Okay. Så ser ni redan att ju mindre ena sidan så blir det mindre också. Arean. Okej. Okay. Ju längre ena sidan då blir det och mindre ena sidan. Då blir det. Högsta är när det är en kvadrat. Arean. Det högsta han kan få. Som vi har börjat med, när de är lika. Okej, okay. Vilken form på hagen ger störst area och hur stor är den? Så vi har gjort det redan. Det ska vara en kvadrat. Och det ska vara 45 gånger 45. Så det skulle vara 2025 kvadratmeter.